följande. 1. Dödsstraff bör avskaffas i Iran. Man bör sätta stopp för tortyr i fängelserna och man stödjande mot azerbaijanska politiska och kulturella aktivister. 2. Det bör sätta stopp för rasistiska policy som tillämpas av iranska regimen mot azerbaijanska turkar som är på mer än 35 miljoner. 3. Alltså, iranska regimen måste sluta exportera terror, narkotika och religiös fanatism till republiken Azerbaijan. Relationerna måste grundas på de internationellt accepterade och grannskapsprinciperna. 4. Iranska regimen måste prioritera rättvisa och humanism och även sin befolknings kulturella anknytningar och därtill istället att stödja armeniska ockupationen, fördöma Armeniens militära aggression mot Azerbaijan. Den måste sätta stopp för sin hjälp och transport av gasvapen och logistik till armeniska terrorcenter i Iravan och Khankendy.